Det vi ska bygga är en del av framtidsplanen för landstinget i Stockholms län. Och det som ni ser här framför oss, där ska vi bygga en ny behandlingsbyggnad. Och sen den byggnaden som ligger här borta, den ska vi bygga om till en ny vårdbyggnad. De som bor runt sjukhuset har framförallt märkt av att det är mycket mer transporter, tunga fordon som rör sig i området. Det är en del buller under vissa tider och vi arbetar med de boende, så vi har boendemöten en gång i kvartalet för att berätta om ett halvår framåt i tiden vad som kommer att hända och för att kunna möta deras frågor. Hur påverkar det här sjukvården? Det här projektet är upplagt så att inte sjukhuset ska dra ner på sin verksamhet under tiden. Det påverkar naturligtvis sjukvården i att de behöver flytta runt en del. Ingångar och utgångar, entréer förändras över tiden. Men vi arbetar mycket för att inte minska deras produktion, sjukhusproduktionen. Vad finns det för utmaningar i projektet? Ja, det är ju att vi befinner oss precis vid ett sjukhus här som är i full drift och att vi ska riva anslutande byggnader. Och det är utmanande när det är vägg i vägg med en operationsavdelning till exempel. Ja, vi har vi kallar det en totaltidplan. Vi har allt från projektering och produktion och inköp och även verksamhetens aktiviteter i en enda tidplan. Och gör osäkerhetsanalyser och efterhand detaljerar allt eftersom. Ja, logistiken är en av de stora utmaningarna här, för arbetsplatsen är väldigt trång. Och finns inte mycket utrymme att lagra saker. Och därför när vi gör våra inköp i ett system som vi har på Skanska, så registreras vårt inköp hos de leverantörer som vi köper artiklar hos då. Och då skickar leverantörerna de här artiklarna till en terminal där det samlastas. Och från terminalen så går det bara enbart en lastbil då med material från många olika leverantörer. På så sätt sparar vi på miljön och kostnader och så vidare. Men som sagt, det blir mycket mindre hantering här på arbetsplatsen med både material och bilar. Lite just in time kan man kalla det. Ja. Ja, vad kommer hända under 2015? Ja, just nu så arbetar vi mycket med platsgjuten betong och det gör vi fram till juni. Och därefter så börjar stommen att resas och det är då det verkligen börjar hända saker här på arbetsplatsen. Då reser sig huset upp ur marken här. Och sen i slutet av året så då är fasaden på plats och vi har ett tätt hus och så börjar de invändiga arbetena. Mm. Hur sköter ni informationen gentemot besökare, patienter och personal och sjukvården i stort? Ja, förutom de här olika störningsinformationen som vi skickar ut riktat så använder vi digitala skärmar. Vi har gjort en 3D-visualiseringsfilm som finns publikt. Vi har webbkameror som man kan titta på utifrån. Sen håller vi på att arbeta med en utställning som är klar här under april som vi kommer att kunna användas både för personal och för patienter. Utöver det så håller vi på att titta på en strategi för hur vi ska kunna ta emot besökare, både studiebesök men besökare i allmänhet också.